Hej allihopa och varmt välkomna ska ni vara till Internetstiftelsens event Tänk säkert och agera smart på nätet som vi arrangerar i samarbete med Digidel, SeniorNet, PRO, SKPF Pensionärerna, SPF Seniorerna, Nätverket Redig och Digital idag. Jag heter Björn Appelgren. Jag är folkbildningsansvarig på Internetstiftelsen och det är också jag som kommer att guida er genom den här dagen. Och vi slår rekord. I år är vi över 3300 anmälda tittare digitalt. Och sen vet jag att det är jättemånga som har valt att samlas och titta och lära sig i grupp på olika platser runt om i Sverige. Så vi är säkert några tusen till. Och det här gör mig ju såklart jätteglad att vi är så himla många, både individer och organisationer som går ihop och hjälps åt för att öka den digitala kompetensen i samhället. För vi är väldigt många som behöver hjälp. Enligt vår undersökning Svenskarna och internet från 2024 så ser vi att var femte svensk över 18 år behöver hjälp med någonting på nätet. Och Vi ser också att det här hjälpbehovet det ökar ju äldre man blir. Vi ser också att hjälpbehovet är väldigt, väldigt individuellt. Man behöver hjälp med olika saker. Och Vad är det då man behöver hjälp med? Jo, det kan vara när tekniken strular. Det kan vara att man behöver hjälp med krångliga begrepp. Det kan vara när vi byter enhet och man ska få med sig allting från den gamla enheten till den nya. Vi behöver hjälp med uppdateringar, vi behöver hjälp med lösenord, olika inställningar, olika säkerhetsfrågor. Och vi vill också ha hjälp för att kunna handla säkert på nätet. Idag ska vi komma igenom några av de här hjälpbehoven som vi ser. Vi ska få lära oss mer om internetrelaterade bedrägerier. Vi ska få lära oss hur man handlar säkert, men också smart. Vi ska få höra hur man kan få utlopp för sin kreativitet på sociala medier och så ska vi få lite hjälp att komma igång med olika AI-verktyg. Jag ska också säga det att behöver man lämna sändningen mitt i så är det ingen fara. Det här kommer att gå att se i efterhand och vi kommer också att texta allting på svenska. Det kommer ta lite längre tid, så här får ni ha lite längre tålamod. Men vi jobbar så fort vi kan. Först ut idag är en person som många av er känner igen, tror jag, och många av er uppskattar. Han heter Jan Olsson. Han är kriminalkommissarie på Nationellt IT-brottscenter och idag är han här för att prata om hur vi kan skydda oss mot allt från sms till AI-bedrägerier. Varmt välkommen tillbaka, säger jag till dig. Jan. Du har ju varit med förut. Ja, absolut. Och jag kommer vara med igen, jag är, rädd. Ja, precis. Är, är jag rädd. Är jag rädd? Tyvärr så tror jag inte att brottsligheten kommer att försvinna ah, den tiden. Men vi kan se till att vi inte blir offer lika ofta genom att lyssna just på såna här sändningar. Precis. Du vet hur den här gigantiska klicken funkar, för du har förut. Jag lämnar den hos dig, smyger du bild och så kör du igång. Det tänker jag göra. Ja, jag heter alltså Jan som kommer från polisen. Jag har jobbat extremt länge. Det kan man inte tro när man ser mig, men det har jag. Över 30 år. Så jag har skapat lite erfarenhet kring vad vi ser. Och Digitaliseringen är ju någonting som vi själva har begärt snarare än att vi har tvingats på, utan vi vill inte gå till banken och betala räkningar, utan vi vill ju göra det här digitalt, vi människor. Och marknaden svarar med att ge oss det vi äskar om, det vill säga att de ger oss BankID och Swish och vad det nu heter. De kriminella försöker naturligtvis hacka de här produkterna, men de lyckas inte och därför så hackar de alltså oss istället, det vill säga de förmår oss att använda fullständigt säkra produkter, men på ett osäkert sätt och därigenom förmår de oss att lämna ut inloggningsuppgifter eller kanske logga in i banken någonstans där vi inte borde göra det och så vidare och så vidare. Då är frågan hur gör de då det? Ja... Det vi känner till mest av i dag är att man får ett phishing-mail, det vill säga att de fiskar efter information när de skickar ut mejlen eller gör samma sak fast med sms eller till och med att de ringer. Och det ser ut som att det är telefonnumret från banken i displayen, men det är det inte och därigenom förmår oss att göra saker vi inte borde göra. Tittar man på mejlfisket, hur det här kan se ut så använder man något begrepp, till exempel spoofing. Vi ska komma till det snart, men det vanligaste är att man, man utger sig för att vara någon som mottagaren känner till och har förtroende för. Det kan vara banken eller Postnord eller någonting annat. Och i fritexten som står under avsändaren, där står det ju naturligtvis att man ska ge ut någonting eller hämta någonting som man inte borde och för att göra det här ännu svårare så använder man det man kallar spoofing, det vill säga man förmår mottagaren att tro att det här är en genuin person som kommer i det här fallet från visitskellefteå.se. Men det är inte den personen, för det är inte den adressen som det här mejlet kommer ifrån utan tittar man till exempel genom att lägga muspekaren på den här avsändaradressen eller svara på det här mejlet, så ofta så står det ju då en helt annan adress. Det är ett sätt att kunna se, är det verkligen Jan Olsson på polisen som hör av sig eller är det någon annan som mejlar mig? och Visar det sig att det är någon annan, då ska man definitivt inte svara på det. Sen kan man också använda liknande domänadresser. Ofta när man tittar på avsändaren så ser man inte så där jättetydligt vem det kan vara. I det här fallet så har man använt G istället för Q. Det syns inte om det står Besqab eller Besqab. Det ena är ett seriöst företag och det andra kan jag garantera är det inte. Så man måste vara noga med när man tittar på vem avsändaren i verkligheten är. Man kan också använda andra toppdomäner naturligtvis det vill säga man har ett registrerad, en äkta adress som alltså om du lägger muspekaren på den så, så visar den också att det är just den här avsändaren. Dock så är det ju inte en adress som det här företaget eller den här personen har, för de har punkt på slutet, inte punkt någonting annat på slutet. Nu har vi gått igenom den här vanliga när det handlar just om phishing. Nu kommer vi till smishing. Vad är då då? Man skickar sms, samma syfte. Det ska se ut att komma från någon man känner igen och har förtroende för, men det är inte från den personen. Och sen finns det en text som ser åt att göra någonting och de kan se ut på en rad olika sätt. Jag har visat en bild på det här just nu. Behöver inte titta noggrannare på det, utan poängen är att ni tror att det kommer från någon seriös person eller seriöst företag. Vad de dessutom gör det är att de använder spoofingen här med. Oss. Om det är så att ni till exempel är kund på banken AB, då kan ni ha haft en sms-konversation med dem tidigare och helt plötsligt i flödet så dyker upp ett nytt meddelande som ligger då under de tidigare meddelanden som ni känner igen. Det man inte ska göra det är att ringa det telefonnumret som står i det smset. Utan är man den minsta osäker då ringer man till sin bank och frågar. Är det verkligen ni som har smsat mig eller skickat det här mejlet? Man ska alltid motringa om man är den minsta osäker. Det är de vanliga. och Just att man ringer och utger sig vara någon annan. Det skiljer sig egentligen inte heller. Ett bedrägeri är ett bedrägeri. Det olika plattformar, attackvektorer man använder då för att luras. Det vi har sett dyka upp i horisonten nu det är att man använder klonade röster. Här har vi en svårighet eftersom klonade röster, de föreställer ju en person som du tidigare har hört tala. Det kan ju vara att det är din chef eller din släkting eller något liknande som ringer och ber om någonting. Det här såg vi varnade vi för i ett tidigt skede, redan för ett par tre år sedan och sa om något år eller två så kommer det här dyka upp även i Sverige. Naturligtvis hade jag fel. Det kom ju ganska omgående då naturligtvis och dök upp då i början av i USA, men sen har det också förekommit i Sverige. Man får alltså ett samtal, ett väldigt hetsigt samtal från någon man känner igen rösten på som ber en att skicka pengar. Och Det är det som är signalen. Även om man känner igen rösten så bör man fundera. Är det här verkligen den här personen som hör av sig? Och Enklast är ju att motringa då naturligtvis för att ta reda på. Är det du som verkligen är i knipa och behöver pengar för vad det nu månde vara för någonting? Och Just hur man skyddar sig. Det är ju knepigheter. Det finns de som tar det här jätteseriöst och använder de till exempel inom familjen ett lösenord så att man ska veta att är det börjar handla om pengar eller någonting, då ska man ha ett lösenord. Jag tycker man kan stanna vid att man ska ha medvetenheten om att det här kan förekomma och därigenom, om det börjar bli konstigt, samtalet med den du tror det är, då kan man alltid antingen lägga på och motringa och kännas det lite otrevligt, då kan man också ställa en allmän fråga. Kommer du ihåg förra helgen när vi var ute och fiskade eller någonting? En bedragare vet inte vad ni gjorde förra helgen och därigenom så kan ni också upptäcka att det här är någonting skumt med och inte skicka pengar eller lämna ut inloggningsuppgifter. Det är ett sätt. Tyvärr så finns det en femte våg också och där handlar det om att man klonar en person. Hur låter det? Ja, det låter ju fruktansvärt hemskt naturligtvis. Men vad man gör är ofta i kombination då det är att man använder spoofing, det vill säga man får telefonsamtalet att se ut att komma någonstans ifrån. Det kanske är Facetime. Rösten är den person du tror det är och den du ser på skärmen är också någon du tror du känner igen. Det här är ju extremt komplicerat och då kan man ju fråga sig hur kan man tro att det här ska fungera överhuvudtaget egentligen? Då kan jag jämföra med det som skedde för ett par tre år sedan när Johnson i engelsk tv uppträdde, höll jag på att säga, men sa, nämnde någonting där 63 procent av befolkningen också trodde att det här var Johnson som pratade. Men det var det inte. 63 procent trodde det och det då använder man naturligtvis att man klonade den här figuren så han skulle se ut som Johnson, prata som Johnson. Men på idag idag som man använder för att göra samma saker är mycket snabbare, mycket bättre och mycket enklare. Så där fick vi återigen ut och varna för det här för eh, något år sedan bara och sen sa jag naturligtvis att det här kommer dröja några år innan vi får se användas av kriminella. Och Det tog vi 20 minuter någonstans så fick vi att det görs redan. Så där varnar vi för sent igen. Då då. Och hur, hur, om det här är ett problem för den enskilda individen just idag, det vill säga att du får ett Facetime-samtal face med någon du känner igen, din son eller din dotter eller någon på jobbet. Den risken är inte så stor. Man ska vara medveten om det, för än så länge så attackerar man bara företag, även svenska, på det här sättet och det är extremt avancerat och att kunna se igenom det här. Det ställer ganska stora krav. Och återigen, det sättet man skyddar sig på i de här fallen. Det handlar ju om att man måste vara medveten om att det här kan ske. Man ska inte sluta använda telefonen eller mejlen bara för att det här finns där ute. Men är man medveten om det och då kan man ganska snabbt då märka i samtalet att vänta nu här, varför vill min son ha pengar? Eller varför vill min chef att jag ska göra en utlandsbetalning helt plötsligt? Nej, då är det bättre att man stannar upp och motringer och kontrollerar. Gör man det så kan man i princip inte bli utsatt för den här typen av brott. Det gäller att vara sunt misstänksam. Men okej, okay. måste man vara naiv för att till exempel falla för det äldsta knepet av det jag gått igenom här, alltså mejlfiske? Man får ett mejl där de vill att man ska lämna ut någonting. Då kan jag säga att jag har talat med det företag som testade Malmö universitets alla anställda. Då skickade de ut ett fulmejl till allihopa och bad om deras inloggningsuppgifter, för det hade någonting med kommande lön att göra inför sommaren, har jag för mig utav 2 000 anställda på Malmö universitet från professorer och neråt, det vill säga de som har högst intellektuell förmåga, så var det 10 procent som också gav ut sin information. Så vad jag säger med det, det är att alla kan drabbas av det här och det är definitivt ingenting att skämmas för. Men om man drabbas så ska man vara öppen och berätta om det här. Det är den ena och det andra är att man ska naturligtvis fundera. Kan det här vara en bedragare? Är det här för bra för att vara sant? Det låter osannolikt. Varför vill den här personen ha pengar? Han har aldrig frågat efter det förut. Tar man med sig det, då kan jag garantera att man kan vara bra mycket säkrare framöver. Där är jag klar. Stort tack, Jan Olsson. och Jag tänker, nu är du här och sprider kunskap och vi belönar gärna det med kunskapsförfyllning. Jag har ingen, ingen fysisk talargåva, men du kommer, precis som alla andra talare, att få en fribiljett till Internetdagarna, vår tvådagarskonferens som går av stapeln 25 till 26 november. Jag hoppas att du uppskattar den och att du har möjlighet att lära dig mer själv. Vi har ett spår om säkerhet, bland annat. Ja, det behöver även ja. jag, är rädd. Ja, och Jag har ju några frågor till dig också, så klart. Du nämnde flera gånger att ett bra sätt att kontrollera om det är en bedragare, det är att motringa. Kan du förklara vad en motringning är? Det kan jag visst göra. För att, eh, om du får ett sms där det står att det här är bankens säkerhetsavdelning, någonting har hänt, vi vill skydda dina pengar, och så står det ju ring och så vidare information. så står det telefonnummer i sms Det numret ska man aldrig ringa, för det kan ju mycket väl vara till en bedragare som svarar ja, ”Hej, det är banken”. Då är man ju lurad. Utan Istället så ska man ju ringa det numret man brukar ringa till sin internetbank till exempel och säga ”Hej, jag har fått det här sms Har ni skickat ut det?” Då får man ju reda på att det har de inte gjort och då ska man slänga det. Så man letar alltså upp ett, ett officiellt kontaktnummer ringer, frågar Har ni kontaktat mig i det här ärendet ungefär? Jätteviktigt att inte ringa det som står i smset eller mejlet, för det går ju naturligtvis till en kriminelle. Det här skulle man ju kunna anamma även om det kommer via mejl eller sms, tänker jag. Det spelar ingen roll hur det kommer att någon ringer och säger att du ska ringa eller så vidare. Va? Bra du, Malmö universitet i är all ära, då, men då tänkte jag du då? Har du blivit lurad och vad gjorde du då? Ja, det är väl klart jag har blivit. Eller jag på att säga, det är väl inte klart. Många tror ju att jag då som inte gör annat än varnar för det här. Det är ju så här att jag, när jag var stressad vid ett tillfälle så fick jag ett, ett meddelande i telefon om att jag fått tre nya vänförfrågningar på Facebook och så många vänner har jag inte. Så att jag blev ju superförvånad. Då kan man tänka sig. Och jag var ju USA vid tillfället, ska jag lägga till. Nu stod det här på engelska, men jag tänkte ju inte mer på det, utan jag klickar naturligtvis på det här för att se. Det borde jag inte ha gjort. I det här fallet så klarar jag mig ganska bra. Jag leddes in på en sida då som sålde produkter, sannolikt falska produkter. Det kunde ju lika gärna vara att de hade ledts in till en sida, där jag klickat mig vidare och kanske laddat ner någon sorts skadlig kod i min telefon, som då försöker komma åt mina pengar eller liknande. Ja, för jag råkade ut för en grej, eh, och då var det ju inte ett, ett falskt mejl utan då var det ju en person på en annan organisation som jag samarbetade med som hade fått sitt mejlkonto kapat. Mm. Så jag skickade en slutrapport med lite siffror på vårt samarbete och får ett personligt svar med den här personens sammanställning bifogad som en fil. Och eftersom det var så personligt och kom från rätt adress så öppnade jag den här filen och Internetstiftelsens antivirusprogram varnar ju då, så här, men det slutade med att jag fick blåsa ut hela datorn av, av säkerhetsskäl och så var allting som inte var sparat i molnet var, var ju borta. Det där är ganska vanligt. Jag ska inte säga att min fru har råkat ut att de, de har tvungen att, att blåsa hennes dator också, men om det rent teoretiskt kunde ha skett. då, ja. Naturligtvis har hon råkat ut för och det. Det var ett ransomware, som det heter, det vill säga utpressning, det värsta man kan råka ut för. Och Vi har ju pratat jättemycket om det så även om man pratar mycket så kan man råka ut för det. Men om man är medveten, då minskar man ju risken drastiskt. Just det. Säkerligen 70, 80, 90 procent med mindre risk om man tänker sig för. Mm. Stort tack för att du kom hit och delade med dig av de här tipsen och din kunskap. Tack. Det är många av oss som träffar våra framtida partners på internet eller sociala medier. Men. Den blinda längtan efter kärlek kan också ödelägga liv speciellt om man har otur och hamnar i klorna på så kallade romansbedragare. Det här vet vår nästa talare väldigt mycket om för hon och hennes kollega som tyvärr fick förhinder. Hon skulle också ha varit här och, och talat egentligen. Det här vet vår nästa talare väldigt, väldigt mycket om för hon har skrivit en bok om det här. Välkommen hit, Beata Hansson. Tack så mycket. jag tänker att vi slösar ingen tid, utan du kör igång, och så kommer jag tillbaka och ställer lite frågor efteråt. Det låter fint. Jag tänkte på just det här polisen Jan Olsson har sagt till oss, nu har vi fått ganska mycket hårda tips av honom, men nu tänkte jag prata om de mer mjuka tipsen som vi behöver ha när, när det går in i vårt innersta, när det allra mest sårbara vi har drabbas, och det handlar ju om romansbedrägerier på nätet, och det har ju blivit så pass vanligt att det har fått en egen brottskod. Och liksom andra bedrägerier så ökar det stadigt och frågan är varför, eftersom nästan alla pratar om det och vi, vi, vi är rätt medvetna om det. Men ändå så, så drabbas vi. Och även jag och min kollega Anna-Sara Feier trodde jag att det här var någonting som inte drabbade så många eftersom varningssignalerna är så många, men så i i slutskedet av ett bedrägeri kom vi in i en närståendes liv och vi fick helt enkelt komma in i hennes liv när katastrofen höll på att bli ett faktum, vilket den senare blev. Och det här drabbade oss och henne och i alla i hennes närhet ganska hårt. Men eftersom både jag och Anna-Sara är skrivande personer och jag har skrivit böcker förut om olika typer av kriminalitet så, så beslöt vi för att vi skulle rekonstruera historien, för vi ville så gärna förstå vad är det är som gör att vi blir drabbade av en sån här äh, käns känslig sak som vi borde... Äh, vi borde vara så varsamma äh, just i de här lägena där vi är som sårbarast men, men det är vi inte alltid. och äh, Just därför så rekonstruerade vi historien om Iris och det gjorde vi i den här boken, och då gjorde vi som så att eh, Anna-Sara skrev Iris historia från början från det här första meddelandet på Messenger. Och, eh, och så, eh, så följde vi henne under sin vardag. Och Iris, om Iris ska berätta också, att hon är en, en ganska vanlig människa. Inte en jätteensam människa. Hon var enka i 70-årsåldern. Ett rikt socialt liv. En, en kvinna med huvudet på skaft, skulle man kunna säga som, som ofta träffar folk och pratar mycket med folk men inte jättevan vid Facebook, och, som hon nyligen hade skaffat. Och när hon då får det här messengermeddelandet som ett ganska vanligt sätt av de här profilerna att söka upp sina offer så blev hon ganska... Först blev hon bara road. Men det dröjde inte länge innan hon blev smickrad, innan hon började känna vänskap. Eh, alltså det, det, det tog egentligen kanske... Det tog inte så många veckor innan hon tyckte att hon hade fått en väldigt nära vän. Och, och eh, det, det, det ena gav ju det andra. Hon hade... Han gick ju efter amerikansk tid, så att det blev många nattliga samtal och hon ställde ju om klockan helt efter honom vilket gjorde att hon inte egentligen hade någon tid för sina vanliga kontakter. Och det här är ju också så de jobbar lite grann. De, det är som ett misshandelsförhållande ungefär. De ramar in sin, sin person. De ringar in henne så hon varken har tid eller lust att eh, kommunicera med sin nära familj. Så att, eh, och Det var precis det som hände här. Hon hade fullt upp med att, eh, med att prata med en person som äntligen lyssnade på henne, som äntligen bekräftade henne. Och, eh, och Det var väl först när hon började prata ordentligt med honom som hon förstod att hon egentligen var en ganska ensam kvinna. Trots alla sina vänner, och trots barn och barnbarn och bullbak och eh, julfirande så var hon inte viktigast i världen för någon. Och Nu blev hon plötsligt viktigast i världen. Och den här personen som hon fortfarande inte hade pratat i telefon med utan bara dessa textmeddelanden på... Antingen Google översatte engelska eller... eller antingen fick hon översätta det han skrev men ibland så hjälpte han till genom att översätta själv. Så att de, de kom varandra extremt nära under de här veckorna medan han, han bidade sin tid jag säger han, för jag har egentligen ingen aning om vem det var. Men eh, under tiden som vi berättar den här historien om Iris och hennes nya vänskap så, så går jag åt sidan och blir reporter, för jag börjar ju liksom... Anna-Sara undrar också undra, hur sjutton kunde det kunde ha gå till. Hur kan hon ha gått i den här fällan? Så jag började ju intervjua personer som exempelvis polisen Jan Olsson jag intervjuade präster, beteendevetare, biståndshandläggare anhöriga och samlevnadsexperter, banker... Vi började ringa in alla som kan komma i kontakt med en, med en person som är drabbad av det här för att lite förstå vad det är som händer. Och jag intervjuade även en biolog om... om vad är det som gör att vi vill vara kära? Vad är det som gör att vi blir nästan som blinda när vi är kära? För det här är ju naturligtvis här skon klämmer, för att eh, Vi vill så gärna att det ska vara sant. Och det det gällde ju även för Iris. Hon ville att det här skulle vara sant. Och eh, även, även när varningssignalerna kom när Frågan om pengar kom. Det är inte alltid det är frågan om att låna pengar. De, de kan klä in det i att oj då, nu händer det. Nu skulle jag flytta mina möbler till Sverige eftersom jag ska flytta hit till dig och, och de fastnade i tullen och det kostar hundratusen. Alltså det, det kan komma lån som inte ser ut som lån utan de klär in sina pengar förfrågningar. Men med Iris så var det. Det var trafikolyckor och det var, det var lite. O, eh, olika saker som ändå är ganska ty, typiska för den här eh, typen av bedrägerier. Vi tror att den här personen som, som träffade Iris är en... Eh, det, jag, jag vet inte riktigt om jag kan säga det här till hundra procent men han, han följer det mönstret som att han sitter ner i Västafrika i ett litet... Eh, internetcenter där han sitter med sina kompisar och kollegor och ser det här egentligen som ett jobb. Det är många, många studenter, många ganska unga killar som gör här medan de väntar på ett jobb och det är inte helt sanktionerat vare sig i Ghana eller Nigeria där det förekommer som mest. Men men, det är samtidigt en väldigt stor del av bruttonationalprodukten, så att jag kan ju tänka mig att polisen ser lite mellan fingrarna på vad de här killarna gör. Som, eh, som har smeknamnet Yahoo Boys just i Nigeria och, och Sakawa Boys i Ghana, tror jag. Så att det är en väl, en, en, en väl dokumenterad företeelse men samtidigt som, som de nog låter det gå. Och, för, och, och de verkar som att de är flera. Den här Mannen som uppvaktar Iris han var säkert flera personer, för de är väldigt ihärdiga. De vet att det i Ihärdighet som gör att man liksom låses in i deras verklighet. Och, och det, var, det var ju det som hände Iris, och hennes barn började ju undra. Men Iris tystnade, och barnen tystnade också, tror jag. lite Så att Iris hon kunde fortsätta. Hon kunde ge ut sina pengar eh, pö och pö, pö ända tills de var helt slut. Och då hade hon dessutom en skuld hos Kronofogden på 300 000. Och det var då hon eh, avslöjade sig för att hon bad sin son att följa med henne till banken för att, eh, för att låna nya pengar. Och eh, sonen upptäckte plötsligt att det fattades en massa pengar. Och då kommer nästa otroligt tragiska, tragiska sak i det här. Det är att, att man ljuger för sina anhöriga. För det här med äh, att bli kär som äldre kvinna i en man som kanske berättar själv att han är rätt mycket yngre det är en otrolig skam med det också. Så att, äh, skammen i att tro att man är uppvaktad det är kanske det som är det mest sorgliga av och, och I Iris fall, som vi har följt närmare, så, så blev det extremt sorgligt. Hon kände en stor skam. och. Äh, och, och, och även för sig själv. Hur kunde jag vara så dum att jag trodde på det här? En sak som, som jag ska tillägga det, det är att nu pratar vi bara om kvinnor i den här boken men jag tror, jag tror verkligen inte att de är eh, överrepresenterade men kvinnor kanske är mindre, eh, mer benägna att anmäla det här för polisen även om vi då vet att uppklarningsprocenten är extremt låg, speciellt om det är utanför Europa. Så att, och även i Iris fall så, så gick det inte så bra utan hon hamnade hos Kronofogden. Hon fick en skuldsanering under fem år. Barnen var tvungna att försörja henne och det som nu har det gått en tid. Men det som jag vet, det är att, att barnen har inte så svårt att förstå det här med pengarna eller att hon att hon trodde att hon, var, att hon var uppvaktad av en man som var attraherad av henne. Det. det svåra är att hon, att hon faktiskt ljög för barnen. Och det, blir som, det blir nästan som en kasinogrej. Att hon ville så gärna tro att det var på riktigt så att hon lyssnade inte på barnen när de bad att få till hjälpa henne med bildgoogling eller att kolla en hemsida som han hade visat henne. Då lyssnade hon inte på barnen, för hon var så orolig för vad de skulle komma fram till. Och det värsta var att till slut så kom de ju fram till det som, som, som hon hade befarat. Och då, då sa hon Men nu, då åker jag själv till Afghanistan och hämtar de där pengarna. Och de, och då, då förstod de att hon förstår inte att det här inte ens är en person utan det är bara en profil på Facebook. Och, och för hennes del så blev det eh, en rejäl chock att... Eh, och jag kan ju tänka mig att man aldrig riktigt repar sig från att eh, vara bedragen av nåt som kanske inte ens är en människa, utan kanske flera. Människor. Och människor. I framtiden kanske till och med i, inte ens är riktiga människor, utan en AI-person. Så, så Det var eh, egentligen det som, som jag tror blev det absolut sorgligaste i hela den här historien. Men... Eh, det kommer vi också berätta i boken, att även den sorgligaste historia kan sluta bra. Eller, den slutar inte jättebra, men hon mår ganska bra idag. Hon har kontakt med sina barn och barnbarn och livet har börjat om för denna snart 80-åriga dam. Ja, jag har nästan spoilat hela boken nu. <laughs> du känner dig klar? Ja. Ja, stort tack fastnar så hem, himla mycket på det här, att det inte, man inte bara drabbas ekonomiskt utan det här psykologiska traumat och hela raserandet av tillit in, inte bara till sociala medieprofiler, utan kanske till, till alla personer i, i framtiden. Va, vad säger du om det här själv? Va, vad sätter hon för ord på det? Ja, hon sätter nog inte egentligen några ord, för att det här är ingenting man pratar om. Det har blivit det man inte pratar om, elefanten i rummet. Eh, och, och, det, och Det handlar nog om den här skammen som jag tror är en av de tyngsta känslor vi människor kan ha. faktiskt. I, i eran, er, ert författande av den här boken har ni, vet ni, har ni hittat någonstans där de här personerna kan hjälpa eller vända sig för att, för att få hjälp? Eh, ja, det, fi eh, det finns en, en, en romansbedragen kvinna som vi faktiskt också intervjuar i boken som har startat... När hon blev romansbedragen så startade hon en sida som heter Stoppa romansbedrägerier på nätet. och Det är även en sida som polisen hänvisar till nu. Så de, de är väldigt bra på att ge hjälp, och st stöd och, och råd. Eh, men annars så så är det de anhöriga som är bästa hjälpen. Vi får alltid höra att liksom vara nyfiken, fråga när någon är kär, man ser det på dem. Mm. Man ska vara frågvis och nyfiken. Mm. De här historierna dyker ju upp också i media tidsamtätt. Och, och jag vet inte hur det är med dig, men jag har i alla fall diskuterat det runt middagsbord, och nu jobbar ju jag delvis med säkerhetsfrågor. Och, men en, en reaktion som jag oftast får från, från de man pratar med, det är så här att men hur kan man vara så dum? Hur kan man bli kär i någon som man bara eh, chattar med på sociala medier? Men vad, vad säger personerna ni pratar med? Vad är det som, vad är det som gör att man blir kär i de, i de här? För att få svar på den frågan så gick jag då till en biolog och så frågade jag honom hur kan vi bli kära i ett foto. Och, och Det är egentligen inte alls konstigt, sa han för att det är en kombination av olika intryck som vi ibland kanske skapar själva, eftersom vi är, vi står i beredskap för att bli kära kanske just då. Har ett litet öppet fönster till, av, av någon anledning så att vi vill så gärna tro eh, på de intryck vi kanske nästan själva skapar. Mm. Hur, hur vanligt är det? så här? Vet, vet ni någonting om det? Hur många är det som drabbas årligen, till exempel? Alltså, eh, när vi började skriva boken så var det ungefär 80 i månaden och jag tror att eh, första halvåret i år så var det 120 i månaden i alla fall en betydande ökning. Mm. Som anmäler sen är ju mörkertalet extremt stort. Mm. För att om skammen ska är så pass stort så antar jag att mörkertalet är jättestort. Ja. Och det är därför det är så bra att få prata om det här. Jag har pratat om det här för, för många äldre personer just bara för att eh, lyfta att, att det, är, det är inte något som drabbar vissa, utan det är något som kan drabba alla som har det här fönstret lite på, på glänt en dag när man känner sig ner och är ledsen och behöver sällskap. Mm. Stort tack för att du kom hit eh, och berättade om den här boken. Tack så mycket. Och du kommer ju såklart också och även Anna-Sara, även om inte hon inte kunde komma ni kommer ju också få en fri biljett i Internetdagarna såklart. Tack så du ha. Tack själv. Tack. Och innan vi hoppar vidare i programmet så vill jag också uppmärksamma alla er som tittar, att vi kommer skicka ut en enkät och av er som besvarar den, så kommer man kunna delta i en utlottning av den här boken, som Beata och Anna-Sara har skrivit. Det är frivilligt såklart, man anger det i enkäten, om man vill vara med i utlottningen. Och vi har tio exemplar att lotta ut. Men nu tänkte jag att vi ska förflytta oss lite från bedrägerier och otäckheter till någonting mer positivt. Maria Sörensson är en så kallad oldfluencer, alltså en äldre influencer och är kanske mer känd under sitt Instagramnamn, in Och Hon är här för att berätta för oss om glädjen av att bara finnas men också över att vara kreativ på sociala medier. Varmt välkommen hit, Maria. Tack så mycket, Björn. Det här är ett föredrag som jag ser fram emot väldigt mycket, för det här är en helt utanför min sfär. Mm. Men vi gjorde så här, faktiskt. Jag visste att du skulle komma hit, jag visste att du alltid är finklädd och att det handlar väldigt mycket om mode. Så att jag satte på mig den här hatten idag. för den satte jag på mig när jag vill vara fin. Jag köpte den för ungefär 20 år sedan i en så herrekiperingsbutik i Manchester. Sen har den råkat hamna i tvättmaskinen en gång, så att den ser väldigt naggad i kanten ut. Men den är, det är en sån här riktig fin sak, dyr som satan för mig när jag var i 20-årsåldern. Problemet är att min sambo inte tycker att den är lika fin. Och jag tänkte att innan du börjar ska du få, du ska få avgöra den här, den här förhållandestriden vi har. Är det en fin hatt eller ska jag bara sluta använda den? Nu tänker jag vara diplomatisk. Ja. Jag tänker att ni har bägge två rätt. Din fru, om jag ska få börja med henne så menar hon förmodligen någonting annat än vad du gör med ordet fin. Hon tänker sig kanske någonting elegantare, stiligare så. medan du tänker att den här är fin för mig. Rent känslomässigt är den fin, den betyder någonting för mig. Och jag tycker att du har rätt i det läget, därför att det som... Dina känslor... Jag tror att det handlar om att du tycker att den kepsen eller hatten den representerar en, en del av dig, en sorts stil som passar dig väldigt bra. Så jag har förståelse för vad hustrun säger, men jag tycker att det är helt rätt när du säger att den är fin. Och jag tolkar dig som att jag ska fortsätta använda den här hatten, så jag tycker att du har ett tydligt avgörande. Jag kommer att gå hem och säga att jag vann den här segern. Varsågod, för nu ska du berätta om det här. Varsågod. Mm. Tack. Ja, jag skulle vilja vända mig till dig som sitter här nu och funderar lite grann på om sociala medier kan vara någonting för dig. Har du en hobby? eller ett intresse, någonting som du tycker att du är bra på och som du vill förmedla till andra och kanske nå utanför den egna kretsen hemma vid Ja, men då, är, då kan absolut sociala medier vara någonting för dig. Då tycker jag att du ska testa det. Själv så har jag startat ett Instagramkonto för ganska många år sedan Och Det gjorde jag efter att... Ett, har ärvt massvis med härliga plagg från min mammas garderob. Två, under en tid skickat bilder till mina döttrar här i Stockholm på dagens outfit. Och när vi hade hållit på ett tag med det så föreslog de här döttrarna att jag skulle starta ett Instagramkonto för att kunna dela med mig av alla dessa klädslar som jag själv hade kommit på och skapat med hjälp av väldigt många plagg och väldigt många accessoarer. Och nu skulle jag vilja fokusera på den här skaffen som ni ser i bild. Det är en vintage skarf. Den kommer från min mammas garderob. Den kommer förmodligen från 60-talet för att hon har haft den så långt tillbaka jag kan minnas i alla fall. Och Jag har valt att börja den här presentationen med den här skafen därför att dels så är den gammal och jag tycker att man ska återanvända gamla plagg. Det här det är inte bara en återbrukshistoria utan också att kvalitet det håller väldigt, väldigt länge. Och Sedan så representerar den här skafen de starka färgerna. Det som gör att bäraren syns. Och Jag vill uppmuntra dig och alla andra att synas mer. För vi som är seniorer, vi behöver synas i samhället. Jag tycker vi är alldeles för anonyma för bäscha, för svarta, för tillbakadragna. Vi behöver träda fram och steppa upp. Det kommer hela samhället att vinna på. Den här skafen representerar också accessoarerna. Och accessoarer är något helt fantastiskt. Det kan göra hur mycket som helst för en klädsel och för en framtoning. Du kan också vara kreativ på sociala medier om du vill träffa likasinnade. Det är intresset som du har, den hobbyn du har. Och Jag har träffat likasinnade. Ingmar Albertsson och Svante Nybyggas under de här kontona som syns på bilden. Det började med att Svante tog kontakt med mig han hade sett mig i något sammanhang, jag minns inte vad men han tog kontakt med mig för några år sedan och tyckte att ja, men vi kan väl hitta på någonting roligt tillsammans. Fotograferas tillsammans och kanske ha ett tema ihop. Och, så. och eh, Svante, liksom Ingmar de två herrarna, de fann sin nya stil i 60-årsåldern. Det tycker jag är ganska coolt. Så det var väl lite grann i samband med att de skulle träda ut från sitt arbetsliv och bli pensionärer eller hade blivit pensionärer. Så hittade de en stil. och Jag ska inte berätta deras historia här, men det är liksom aldrig för sent att upptäcka någonting som man vill uttrycka med hjälp av sin klädsel och sin framtoning. Och vi, så vi har ganska mycket gemensamt, även om var och en av oss har sitt personliga uttryck. Ja, det här med att vara kreativ på sociala medier. Jag har ställt mig lite frågor. När jag fick den här trevliga inbjudan från Internetstiftelsen så tänkte jag, ja, men vad är det egentligen som det här ger mig. och Vad vill jag ge? och Hur började jag? Och så vidare. Uh, och, och då... Ja, men när det kommer till kritan, när jag verkligen frågar mig själv och spanar inåt så är det ju glädje. Jag, jag blir glad av att få uttrycka mig med hjälp av kläder. Hade jag varit... Vig så hade jag kanske blivit dansare och velat uttrycka mig med det. Eller hade jag varit väldigt duktig på att spela piano så hade jag kanske blivit musiker. Men det handlar om att jag behöver få uttrycka mig. Och det skänker mig mening också. Det känns meningsfullt att få vara genuin och äkta och visa att detta är jag. Och det känns också meningsfullt att få uppmuntra andra och, och ge andra inspiration och nya idéer. För det är det som... Det här kontot, eh, det, det är vad det ger mig. För jag får nämligen tillbaka kommentarer från mina följare. Och, ja, men Det är jätteroligt. Ja, hur började jag då? Jo, det var ju de här döttrarna som tyckte att jag skulle starta Instagram-kontot och jag hade alla dessa kläder till mitt förfogande. Och sedan så har jag varit konsekvent. Jag har velat vara genuin och äkta och det är ju som vi allihopa har ett behov av att få uppleva äkthet. Och särskilt i dessa tider, där det är så mycket som är fejk så mycket som är osant, så behöver vi äkthet. Och det har jag velat förmedla på, med lite glimten i ögat och med mycket färg och, och form och, och så där. Uh, och jag har nått min målgrupp. Jag ska visa det på en slide senare. Men vad gör man då för att komma igång och, och vad krävs? Ja, jag tycker att egentligen så behöver du inte ha mer än en mobiltelefon med en hyfsad kamera. Du kan börja där. Och, uh, men vad du ska göra det är att fundera över vad vill du förmedla? Vad vill du nå ut med? Därför att det är det som bestämmer vad du sen ska göra för poster för inlägg och hur ofta och hur mycket och så vidare. Då kan du bli konsekvent i ditt uttryck och det du, ditt budskap. Så fundera över det. Och ingenting är tokigt eller fel. alltså... På sociala medier finns det konton för allt, kan jag säga. Jag själv följer en kvinna som bygger små miniatyrsaker till ett dockskåp och ägnar sig åt att åka ut på mässor och sälja små miniatyrer av tårtor och syltade paprikor i burkar, små glasburkar och you name it. Alltså, ja, och modelljärnvägar och allt. Det är... Det finns, det finns möjlighet för allt. Så vad du än är ni intresserad av eller bra på eller tycker är roligt, det kan du börja med. Men teknisk support också. Det är rätt så bra att ha. Känner du dig osäker på tekniken, fråga någon. Fråga en ung människa gärna. Alla ungdomar är inte värstingar på tekniken. men en hel del känner sig mer bekväma och är vana, mer vana än vad vi är. Så fråga någon släkting, ung släkting eller någon vän eller granne eller och be om hjälp. Här har vi ett par fantastiska gröna skor. De köpte min mamma när hon var i London på 70-talet. Swinging London. Och eh, jag vill visa dem här därför att de representerar dels accessoar som jag tycker är viktigt, men också eh, tema. Jag bestämde mig för, för några år sedan att jag skulle ibland ha några teman. Och då gjorde jag poster under ja, en vecka, en och en halv vecka kanske. Fem stycken poster som utgick från gamla skor. Så temat hette vintage skor. Och så byggde jag upp en hel klädsel, en hel outfit, utifrån vintage skor. Och Det blev väldigt uppskattat och själv tyckte jag det var jätteroligt. Och så har jag haft andra teman också. Jag har haft teman på förkläden. Min mamma har mängder med gamla förkläden och jag har knappt gjort mig av med ett, ett enda. Och Då gjorde jag hela outfits och jag hade glas och brick och kannor och allt möjligt för att accentuera liksom det här förklädet. Det var jätteroligt. Ehm, och skärp och bälten och så också. Här har vi en kul grej. Detta är faktiskt en kuvertväska. Man ser det knappt, men om ni spanar i mitten eh, längs den vita linjen så är det en liten vit flärp och det är öppningen till... Eh, Väskan. Den är gjord helt i plast. och Anledningen till att jag visar den förutom att den är kul och läcker, jag har använt den rätt mycket så är det... Vad kan man mer få ut av att ha ett konto på sociala medier? Jo, det är det här att träffa likasinnade men också att få information. Det var faktiskt så att en av mina följare hon kontaktade mig och skrev att hon en gång hade haft en exakt likadan kuvertväska som hon hade köpt i, jag tror det var i Kalifornien, i USA på 70-talet. Jaha, där fick jag information till var den här väskan egentligen kom ifrån. För min mamma är borta sen nio år tillbaka och jag kan inte fråga henne. Såna saker kan också hända om du är kreativ på sociala medier. Du använder dig av sociala medier. Du kan få ny information. Det är jätteroligt. Lite kort statistik från mitt konto. När jag startade kontot så hjälpte min ena dotter mig med det tekniska. och Då sa hon mamma, här är en jättebra, eh, en jättebra grej med Insta. Du kan få statistik och så, så fixade hon någonting, så hade jag genast den här eh, möjligheten att se var finns mina följare? Vilka länder, vilka städer och så vidare. Och jag har följare över hela jordklotet. Eh, och här i Sverige är det ju kanske mest samlade kring storstäderna. Men, eh, ja. och sen så har vi lite andra städer runt om i världen. Jag har 96 kvinnor, och de flesta av dem är i min egen ålder och äldre. Och det var precis den målgruppen jag ville nå när jag startade mitt konto. Så jag är väldigt stolt över det, att jag har lyckats med det. Och Avslutningsvis finns det någon som jag vill tacka. Nu blir jag lite rörd. Det är min man, för han hör till den här fantastiska gruppen Instagram-husbands som har egna communities, egna grupper på nätet. Instahubby. Och Det är de som står bakom sina flickvänner och partners och fruar och tar foton och följer deras minsta lilla regidrag. Att stå där och gå där och rör kameran sig och gör inte så och gör så här och så vidare. Och Här har vi honom, här bakom mig. Och bakom... Kameran på den här bilden står min lilla syster som är bildlärare med ett stort fotograferingsintresse. Så att Jag har två stycken att vara tacksam för här. Och I centrum finns klänningen. Vi-klänning. Den här klänningen köpte min mamma på Hawaii 1975. och Den är tidlös. Alltså den går aldrig ur modet. Och så de här sagolika färgerna. och så designen, skärningen, som är så tillåtande. Alltså man kan vara, ha vilken kropp som helst och man ser ändå fantastisk ut i en sån här klänning. Så med den här sista bilden så vill jag bara önska dig stort lycka till när du engagerar dig på sociala medier. Och jag vill rikta ett jättestort tack till dig. Det blev precis så intressant som jag hade hoppats. Och jag tycker du, du sprider den här glädjen. Alltså när, när du berättar om hur, hur, hur mycket det här betyder för dig, så, så ler du med hela ansiktet. Mm. Och jag vill bara tacka dig för det, för att det smittade av sig. Så nu känner jag mig jätteglad. Vad roligt. Vad Jag skulle också bli förvånad om du inte har fler följare nästa gång du tittar på din statistiksida. Du... Det finns säkert många där nu ute som vill börja, och du var inne lite på det, ta, ta hjälp av teknikkunniga, ta hjälp av dina barn och så vidare. Men finns det fler tips? Jag tänker också det här med sociala medier kan ibland vara, kännas lite oroligt. Mm. Har du några fler tips här hur man ska våga ta det här steget? Då? Uh, ja, alltså i, nej, men egentligen så har jag nog inte fler tips än detta, att ta hjälp av andra. Andra som man vet är aktiva själva. Och, och, få, och be och få massvis med tips, både positiva och negativa. Och vi befinner oss ju... alltså Hela det här programmet, hela den här sändningen den laborerar på en skala där vi har tillit och förtroende i ena änden och vi har skepsis och misstänksamhet i den andra änden. Och här finns vi, och det är liksom en väldigt dynamisk skala. Och det, jag håller med Jan som sa det också. Alltså, tänk efter, var medveten om att du befinner dig på den här skalan och ställ sådana frågor till dem som kan mer, så kommer det gå hur bra som helst. Stort tack för att du kom hit, idag Maria. Jättebra föreläsning. Tack. tack. Och nu tänker jag att vi ska ta en kort paus. Sträck på er, ta något att dricka, ta något att äta, gå och pudra näsan, så är vi tillbaka här 11.30. Ett tips är att inte stänga av sändningen, utan låt den stå på, så hör ni när vi startar igen. Men 11.30 prick, så kommer vi att rulla igång härifrån Stockholm igen. Vi ses. Varmt välkomna tillbaka till Internetstiftelsens event Tänk säkert och agera smart på nätet. Wow, alltså tre superföreläsare i första passet och vi har minst lika bra föreläsare kvar, tre stycken. Jag hade tänkt köra andra passet utan kepsen eftersom Maria var på pass ett, men stärkt av hennes ord så beslöt jag mig för att behålla den på. Många av oss handlar på nätet, dels för att det är smidigt, dels för att det också ofta är billigare än i butik. Men när vi e-handlar så är vi också sårbara för olika typer av bedrägerier. Och här för att lära oss hur man kan e-handla säkrare är säkerhetsspecialisten, som jag också vet är väldigt omtyckt och uppskattad av er som brukar titta på våra event, Karl Emil Nicka. Välkommen tillbaka får jag väl säga. Tack, tack. Det är, vad tycker du om dagens outfit? Apropå ja. förra föredraget. Det är inte upp till mig att avgöra, säger jag. Du får ställa den frågan till Maria. Till ja, det är, ja. jag, jag tycker att det här är en bra dagens outfit oavsett vad, för det är alltid dagens outfit. Ska du låna en keps? Nej, Nej. Det, alltså, det, det, vi är så snygga här till varandra. Ja. Vi är väldigt moderiktiga. Det är modesändning från Internetstiftelsen. Ta din skönhet och Karl-Emil, och kör igång. Ja. Eh. Vi ska nu djupdyka i det här med att handla säkert på nätet och jag kommer ha en liten inledning där jag fokuserar på bedrägerier och sen kommer jag med varm hand lämna över ordet till nästa föreläsare. Men först och främst ska vi då djupdyka i de bedrägerier som jag har sett att florerar på nätet under de senaste månaderna. Jag har tagit konkreta exempel och jag har inte censurerat de adresser som de här bedrägliga webbplatserna har. Jag vill därför poängtera, gå inte dit. Jag vill ha konkreta exempel för att det ska vara så givande som möjligt. Men besök inte de här webbplatserna. För de här webbplatserna, de syftar till att luras. De syftar till att försöka lura av er era lösenord eller era betalkortuppgifter eller annan känslig information. Vi har sett en stor våg med såna här bedrägliga webbplatser. Och bland annat Dagens Industri och Dagens Nyheter rapporterade i våras om ett stort kinesiskt nätverk som låg bakom svenska bluffsajter. Fler än 800 000 personer i Europa och USA hade lurats att dela med sig av kortuppgifter på de här bedrägliga webbplatserna. De vill vi undvika och ni ska nu få lite bakgrundsinformation kryddat med en konkret rekommendation för vad ni kan göra för att undvika att hamna på de här bedrägliga webbplatserna. Plus ett tips som ni kan ge alla dem som ni hjälper med IT i vardagen. Ett tips som ni kan använda för att få era vänner och bekanta som ni hjälper att inte hamna på de här bedrägliga webbplatserna. För hur hamnar vi där från första början? Ja, det finns två olika sätt. Och det ena sättet det är Google. Vi söker efter ett varumärke för att hitta deras varumärkesshop. Till exempel Desigual som jag googlar efter här. Och då hittar vi överst i sökresultatet deras riktiga sajt. Där har vi deras riktiga sajt. Och jag vet att det är deras riktiga sajt av ett skäl som jag återkommer till alldeles strax. Men först vill jag att vi förankrar att det är den riktiga sajten. Och Det gör vi genom att kolla på den så kallade huvuddomänen. Huvuddomänen är den sista delen av en webbadress före det första eventuella snedsträcket. Till exempel internetstiftelsen.se eller desigual.com. Det är huvuddomänen. Det är det som ett företag, en e-handlare köper och registrerar. Det är det som det finns någon kontroll över. Den som äger en huvuddomän kan sedan registrera så kallade subdomäner under den huvuddomänen. Till exempel www är en subdomän under huvuddomänen desigual.com. På desigual.com hittar vi den här webbplatsen. Det här är den riktiga desigual-sajten för de som vill handla någonting där. Jag känner inte att jag tillhör den målgruppen, men det finns de som gör det. Eh, vi backar tillbaka till Googles sökresultat. För längst upp där där hittade vi ju den riktiga sajten. Men scrollar vi ner en bit, då hittar vi en bluffsajt. En sajt som har satts upp för att stjäla betalkortsinformation. Och den ligger inte på huvuddomänen desigual.com, utan den ligger på adressen www.desigual. .com.se. Och som jag sa, det är den sista delen som är avgörande, huvuddomänen. Och i det här fallet är huvuddomänen .com.se. Men se så smarta bedragarna har varit. De har verkligen fått till en adress som ser trovärdig ut om vi inte tänker på att det är den där sista delen som är avgörande. Sen är det självfallet svårt att veta vad det är som ska stå där. Liksom vilken är den riktiga huvuddomänen? Men det kommer ni få se alldeles strax. Klickar vi oss in på den här bedrägliga sajten då möts vi av en ganska bra klon av Desiguals webbplats. De har helt enkelt kopierat utseendet. Bedragarna har tagit den riktiga sajten, stulit bilder, klistrat in för att det ska se ut som en riktig Desigual e-handel. Och Om vi kollar lite längre ner så finns det massa bra erbjudanden, erbjudanden som kanske är lite för bra för att vara sanna. Och ni vet alla vad som gäller med erbjudanden som är lite för bra för att vara sanna. De är troligtvis för bra för att vara sanna. Skrollar vi ännu längre ner, då hittar vi en sån här liten om oss-sida flik eller en om oss -sida, och den tyckte jag var intressant. Så jag klickade mig in där och läste vad de skrev om den här butiken. och Då stod det så här. Vårt sätt att leva och konsumera idag förbrukar mycket av jordens resurser och lämnar stora avtryck på vår planet. Som företag har desigual.com.se ett ansvar för hur vi påverkar och samverkar med vår omgivning och vi kont... Bla, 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 bla och så vidare. Jag tyckte det var väldigt konstigt att de hade lagt in desigual.com.se där mitt i det hela. Så jag tänkte, det där är nog stulet någonstans ifrån. Och mycket riktigt, de har stulit din skos ansvarsinformationssida. Rakt upp på det bara suddat ut din sko och skrivit in sin egen adress där istället. Men vad är det de gör med det här? Jo, de bygger någonting som ser trovärdigt ut, som är lätt att misstänka att är den riktiga webbplatsen. Men när någon handlar där, då kommer de till ett sånt här formulär där de ska skriva in sitt betalkortsnummer och vips så har bedragarna fått det. Medan den som lägger beställningen inte får någonting. Och Det här är inte den enda sådana här bluffsajten. Om vi backar tillbaka till Google sökresultat igen så kan vi scrolla ner en bit till och var hittar vi där? Jo, en till bluffsajt. Här har de registrerat domänen desigualsverige.com och det är ganska smart det också för att den huvuddomänen den ser ju också väldigt trovärdig ut. Och Samma sak med själva sidan, den har de också klonat på ett väldigt trovärdigt sätt. Det här ser ut som den riktiga desigualsidan. Det är självfallet inte ensamma om att utnyttjas på det här sättet av bedragare. Vi kan göra en sökning på till exempel skidvarumärket Salomon istället. Om vi kollar i sökresultatet på Google här, då hittar vi först upp, och kom ihåg det här, först upp, där hittar vi den äkta sajten. Men scrollar vi ner en bit, vad hittar vi där? Jo, en bluffsajt, salomosverige.com. De har till och med stavat Salomon fel. Klickar vi oss in där så hittar vi precis det vi hade väntat oss, en klonad sajt. Det ser ut som den riktiga sajten men det är inte det. Jag grävde lite under ytan och på samma server så hittade jag att bedragarna hade klonat även Balencias webbplats och Tom Fords webbplats, två andra modevarumärken. Lägg märke till att bedragarna har till och med sparat lite tid på att återanvända ganska mycket designelement. Kolla uppe i högra hörnet. Där ser ni att de här sajterna är väldigt lika. Men de är ändå någonting som ser ut att kunna vara de riktiga Salomon-Balencia och Tom Ford webbplatserna. Google och sökresultatet där är dock bara ett sätt som vi luras in på de här bedrägliga webbplatserna. Bedragarna har ett annat verktyg också och det är Facebook-annonser. Jag har kartlagt Facebook-annonser i eh, över tre år nu för att jaga olika typer av bedragare och hittar tyvärr allt för många exempel på Facebook-annonser som marknadsför bedrägerier. Här har vi ett exempel. Det är en, ett riktigt bra erbjudande på en sån här irriterande elskoter. Det är med 750 spänn ska man kunna få en sådan för. Och länken leder till en domän som ser ut ungefär som Elgigantens webbplats. Det är se-elgiganten.com. Klickar vi på den där annonsen så kommer vi till en klonad version av Elgigantens webbplats där vi får möjlighet att köpa den här elskoten för ja, 750 kronor men i själva verket så blir vi bara av med antingen personlig information eller våra betalkortuppgifter. Den här annonsören kör massvis av sådana här bluffannonser på Facebook. Här ser ni några stycken av dem. och Jag anmälde givetvis den bluffannonsen som jag själv fick upp i mitt flöde. Facebook meddelade då att citat ”Tack än en gång för din anmälan” Den här informationen hjälper oss att förbättra integriteten och relevansen för annonseringen på Facebook. I det här fallet har vi inte tagit bort annonsen som du anmälde. Så det är inte bara det att den här annonsen lyckades gå igenom Facebooks granskningsprocess. När jag anmälde annonsen så tyckte de ändå att den annonsen skulle få fortsätta köras. Det är trots att det är ett ganska uppenbart bedrägeri. Det om en, människa, en riktig människa med kunskap om svenska samhället hade sett den här annonsen hade han eller hon direkt kunnat avslöja i rollen som granskare av annonser att det här var en bedräglig annons. Men nej, det, Facebook tyckte att det här det ska få köra vidare. Men jag har också hittat några annonser som faktiskt hade varit ganska svåra för en eh, av Facebooks granskare att märka att vara ett bedrägeri. Alltså inte jättesvårt men ändå lite lite klurigare. Kolla här. Här har vi en annons som ser ut att vara för Lidl och jag ska kunna köpa en sån här riktigt snygg kaffemaskin till ett väldigt bra pris. Om jag klickar mig in på den, då får jag den här eh, lilla informationssidan om den hela automatiska kaffemaskinen som jag kan köpa för bara 899 kronor. Sen finns det en här fejkade designelement. Det står till exempel ”Betala med Klarna”. Det gick inte att betala med Klarna. Och så finns det inklistrade fejkade omdömen från Trustpilot. Det står att den här sajten har 4,8 i betyg på Trustpilot. Det är bara en bild som de har klistrat in. Det finns inga sådana betyg alls. Men här kommer det intressanta. Det kan faktiskt hända att om någon beställde någonting från den här sidan då fick de en produkt. Det var bara det att de fick min sanning en kaffebryggare i alla fall. För när jag klickade på lägg i varukorgen då kom jag till den här utcheckningssidan och där ser ju allting ut att vara bra förutom om vi kollar uppe i högra hörnet. För vad är det som ligger där? Det finns här ingen kaffemaskin. Det är ett par solglasögon. Så här har bedragarna gjort någon typ av switcheroo. där De har lurat in mig till att tro att jag ska köpa en kaffemaskin för 899 kronor. Men i själva verket lägger jag en beställning på ett par solglasögon. Och Det finns fler sådana här exempel. Men vi kan se här att samma bedragare de kör massa olika annonser. Jag har självfallet anmält dem och ni kan givetvis lyssna ut att Facebooks meddelanden jag anmält dem är. I det här fallet har vi inte tagit bort annonserna. Men vi har också från andra annonsörer. Här har vi en riktigt trevlig deal på en till sån här sparkcykel. Klickar vi oss in där och väljer köp nu, vad händer då? Jo, då får vi möjlighet att beställa den. Men kollar vi upp i högra hörnet igen, då ser vi att det står jag vet Vet inte vad riktigt det är. Men jag kollar vad bilden visar. Den visar en kalender. Så när jag lägger en beställning på en sparkcykel då får jag i slutänden en kalender för 799 spänn. Samma annonsör visade massa olika sådana här bluffannonser. Här ser ni några av dem. Och vad tror ni hände när jag anmälde annonserna? Jo, Facebook meddelade att i det här fallet har vi inte tagit bort annonsen som du anmälde. Så. Vad måste vi göra? Vi måste säkerställa att vi befinner oss på den rätta webbplatsen när vi lägger en beställning. Och det bästa sättet att göra det, det är att kolla vilken adress som står i adressfältet. Och jag vill poängtera nu, när ni granskar adressen, kolla inte på det som står i annonserna. För att Facebook låter bedragare visa en annan adress i annonserna än dit annonserna i själva verket leder. Det kan ni själva lista ut för att här har har vi till exempel en annons där det står att kronprinsessan riskerar att förlora alla sina titlar. Alla sina titlar riskerar att hon har förlora. Med en länk som står att leder till expressen.se men självfallet inte leder dit. Eller som det här exemplet med Greta Thunberg. De antyder att hon skulle ha gått ett tragiskt slut till mötes och att länken som man klickar på leder till SVT. Den leder inte till SVT. Men det är för att bedragare, de får på grund av brister hos Facebook låta en domän stå, en adress stå i själva annonsen som inte den länken och den annonsen egentligen leder till. Det måste vi ha i åtanke. Så lita inte på adresserna som står i annonserna. Och Det gäller faktiskt Google också. Här har vi ett exempel från tre år sedan där jag upptäckte att en annons på Google stod att skulle leda till webbhallen.com men den ledde till en klonad version av webbhallen.com. Inte den riktiga. Där var det istället ett bedrägeri som försökte få mig till att uppge mina personliga information, mina personuppgifter. Så, vi kan inte lita på adresserna som står i annonser men när det kommer till adresserna som står i själva webbadressfältet det kan vi lita på. När vi har klickat någonstans då kan vi se vilken webbadressen vi befinner oss på är. För Webbadressen som står i adressfältet när vi har gått till en webbplats det är den webbplatsen som vi faktiskt befinner oss på. Så Om jag till exempel skulle vilja beställa någonting från Hugo Boss, vad gör jag då? Ja, Det bästa sättet det är att jag inte klickar på någon länk som påstås leda till Hugo Boss från en annons på sociala medier eller på Google. Utan Jag går istället själv till webbplatsen. Och Det jag gör då det är att jag söker efter till exempel Hugo Boss. Då ser vi att överst i sökresultatet så har vi en sponsrad länk. Det där är en annons. Den kan vi aldrig lita på. Så kom ihåg, ser ni att det är en sponsrad länk Bortse från den. Scrolla alltid förbi. Utan Kolla istället på det vi kallar det första organiska sökresultatet. Det första organiska sökresultatet det är det första riktiga sökresultatet och det är alltid den rätta webbplatsen. Söker vi efter ett varumärke så kommer det första sökresultatet på Google alltid att vara den rätta webbplatsen. För Google prioriterar resultatet efter en mängd olika parametrar där parametern som väger bland det absolut tyngsta är hur många andra webbplatser som länkar in till webbplatsen i fråga. Och Den äkta webbplatsen kommer alltid ha fler riktiga länkar in till sig jämfört med en bedragare. Så vi bortser från sponsrade länkar, för de kan vara fejkade. Men det första organiska sökresultatet, där har vi den riktiga webbplatsen. Där har vi den riktiga huvuddomänen. Och det gäller såklart också på Bing, till exempel. Men på Bing så är det faktiskt ännu svårare att se vad som är en annons. De har gjort annonsmärkningen så otydlig att den knappt går att se. Men om ni ser att det är en annons, scrolla förbi den och ta istället det första organiska sökresultatet. Där har ni den riktiga webbplatsen. Jag sa att jag skulle ge er en konkret rekommendation också kring vad ni ska göra för att faktiskt hjälpa vänner och bekanta. Och det här är ett tips som ni själva kan dra nytta av också. Och Det är att använda en sökmotor som låter er stänga av annonserna. För då har ni inte det här problemet. Och det finns en sån sökmotor som heter DuckDuckGo. Om ni använder DuckDuckGo som ni kan ställa in som er förvalda sökmotor på alla era enheter, er mobiltelefon, er dator och era olika webbläsare, då kan ni faktiskt klicka på ett litet kugghjul. Där väljer ni alla inställningar. Ni går till inställningssidan, scrollar ner en bit och där kan ni välja stäng av annonser. Då kan ni söka utan att det finns några sådana här annonser som kan lura er och då vet ni att det första sökresultatet som visas, det är den rätta sidan. Där ligger inte någon bedragares sida. Första organiska sökresultatet, det är äkta och om ni använder DuckDuckGo då kan ni stänga bort ta bort de där annonserna så att ni inte riskerar luras. Någonting som för övrigt till och med FBI rekommenderar på grund av att det finns så många bedrägliga annonser. Så, vad ska vi göra? Jo, vi ska se till att om vi ser ett erbjudande, då letar vi upp den webbplatsen själv. Vi klickar inte på annonser för att komma till webbplatser, utan vi letar upp webbplatsen själv. Vi kontrollerar huvuddomänen i webbadressen när vi handlar så att det är den rätta och vi vet vilken den rätta huvuddomänen är eftersom det är den vi kommer till när vi söker efter varumärket och tar det första organiska sökresultatet. Vi döljer alla sökmotorsannonser, till exempel genom att använda DuckDuckGo och sen så tar vi också och kanske verifierar att vi faktiskt är på en bra webbutik. Inte någon som försöker sälja saker till överpriser eller inte har bra villkor. Men det, mina damer och herrar, det kommer i nästa föreläsning. Stort tack och vilken fantastisk cliffhanger. Jag, jag kan inte heller låta bli. 78 slides på 20 minuter. Din presentation, den utgör alltså 54 procent av alla slides totalt som vi kommer få se på här idag. Hur, hur gör du det här? Det var ju i princip bara animationer som ni såg. Om jag hade tryckt ihop det här så hade det egentligen varit tre stycken slides egentligen. Det är en slide som säger Ta och leta upp webbplatsen genom att kolla på det första organiska sökresultatet. En slide som handlar om att inte klicka på sökmotorsannonser. Och en slide som handlar om att inte klicka på bedrägliga annonser på Facebook. Och det stora problemet här är ju att det inte går att veta som vanlig användare vilka annonser som är bedrägliga och inte. Precis. Och du ger ju tittarna och mig och alla här i studion jättevärdefulla tips på hur man kan undvika det här och vad man ska göra. Samtidigt kan jag tycka att det blir också som att man förskjuter ansvaret väldigt mycket på konsumenten. Och Du var inne på de här bluffannonserna som du anmäler men får, du får din anmälan avslagen. Vad borde och vad kan Facebook i det här fallet, eller de stora plattformarna, mm. göra för bättre då enligt dig? Ja, det finns jättemycket de kan göra. Det första är granska annonser innan de publiceras. Det andra, om jag anmäler en annons för att den är ett uppenbart bedrägeri Ta bort annonsen. Eh, säg inte att det här inte är ett problem. Eh, ta det på allvar. Eh, vi kommer aldrig komma till en situation där det inte finns bedrägliga webbplatser. Eh, för eh, det finns ingen möjlighet för en sökmotor eller ett socialt media att granska allting som publiceras. Men när det handlar om annonserna, vilket är det som bedragarna använder som ett av de absolut effektivaste verktygen för att driva intrafix till sina bedrägliga sidor. Det är ju någonting som sökmotorerna och som eh, sociala medierna tjänar pengar på. Och om de tjänar pengar på det, ja då får de ju faktiskt också ta sitt ansvar och se till att de inte bidrar till att sprida bedrägliga länkar till bedrägliga butiker. Och jag har ju precis som du också anmält bluffannonser på Facebook, kanske inte lika många och inte lika systematiskt. Eh, också fått avslag. Och ja. Det som händer i mitt flöde då, det är att jag får fler bluffannonser istället för att jag får bort dem. Hur kommer det sig? Jag misstänker att den här, du hamnar i en målgrupp där bedragarna tror att du är intresserad av deras produkter. Jag kan inte säga hur Facebook resonerar, men det är det mest sannolika i min mening, att du hamnar i en kohort, i en, i en grupp av personer som är sannolika att är intresserade av de här bedrägerierna, för det är ju samma sak för mig, både jag och mina alter ego har ju Facebookflöden som är så fulla med bluffannonser att om jag vill demonstrera det här för någon, då behöver jag bara starta någon av mina Facebookprofiler. Så ligger det färdiga bluffannonser där för mig att visa. Mm. Och jag vet att du brukar hänga kvar i chatten, så har man mm. frågor till dig som tittare så kanske du hänger kvar där. Absolut, svara dem. Jag, jag är kvar i 20 minuter i chatten, så har ni frågor till mig om det som vi har gått igenom nu, ställ dem där så svarar jag så snabbt jag bara kan. Stort tack Karl Emil och ha en fortsatt trevlig dag. Tack för att jag fick komma hit. Att handla säkert i all ära, men vi behöver ju också kunna handla smart och här för att lära oss hur vi kan utnyttja e-handelns möjligheter till fullo är Maria Wiezell som är konsumentjuridisk expert på Sveriges konsumenter. Och du står redan här. Välkommen hit! Tack jag tänker vi har ingen tid att förlora, så Nej. det är bara att köra på. Nu vill jag lära mig att handla smartare. Ja. Nu har vi ju fått höra eh, av Karl Emil hur vi ska göra för att hamna på den sidan vi faktiskt vill handla från. Eh, Maria Wiezell heter jag då och kommer från organisationen Sveriges konsumenter och vi har ett projekt som heter Konsumenträtt för alla som just vänder sig till eh, personer som är medlemmar i våra pensionärsorganisationer och personer som har lite funktionsnedsättningar. Eh, och jag kommer då prata utifrån mina erfarenheter, både som konsumentvägledare men också, på Sveriges konsumenter, men också som konsumentjuridisk expert. Eh, och det här att handla digitalt. Vi har ju fått fantastiska möjligheter att i princip utan att lämna vårt hem handla från hela världen. Vi har en digital global marknad. Vi kan jämföra varor och tjänster utan att gå hemifrån och det kan vara jättebra för man kan ha olika fysiska eller psykiska eh, besvär som gör att jag klarar inte av att gå ut och handla i butik. Det kan också vara så att jag bor på en ort där det inte finns så mycket att handla i och då är det också fantastiskt att kunna göra detta hemifrån och få varorna hem till mig eller till närmaste postombud. Jag kan hitta och jag kan jämföra priser. Jag behöver inte springa runt och jämföra priser. Jag kan också välja på vilket sätt vill jag betala? Vill jag betala med mitt bankkort? Vill jag betala med mitt kreditkort? Vill jag ha en faktura i efterskott och betala när jag fått hem varan och se att den faktiskt är bra? Eller vill jag använda en betalningsförmedlare som kanske tar ett visst ansvar att betalningen inte går till säljaren förrän jag fått varan? Nästan det bästa med att handla digitalt, det är ju att man har 14 dagars ångerrätt och 14 dagars ångerrätt. Det betyder att när du har fått hem varan, provat den och upptäckt att det kanske inte var så bra som jag hade tänkt mig. Då kan du skicka tillbaka den. Har de talat om att du ska betala en returfakt får du betala det. Men du kan alltså ta hem och prova eh, och se om det passar dig eller inte. Går du in i en butik och handlar, då har du ingen lagstadgad rätt till den här ångerrätten. Och vad är det jag ska prata om nu då? Jo, jag sa ju det här med prisjämförelser. Väldigt många av oss har ju begränsad ekonomi och man vill ju ha det bästa priset på den vara som man har tänkt man ska köpa. Det finns olika tester där jag kan gå ut på nätet och, och jämföra den ena modellen eller den ena varan i förhållande till den andra. Eh, och var säljs de till bäst pris? Eh, jag kan också gå ut och titta efter recensioner. Eh, det är alltså andra kunders omdöme om den varan eller den butiken som jag har tänkt att handla i. Och sen lite grann om säkra betalningar. Det är det jag hoppas jag kan ge er lite verktyg så att när ni är ute och handlar på nätet så ska ni känna er lite tryggare och ha ett litet hum om vad som är viktigt att tänka på. Tester och prisjämförelser, det är ju kanonbra att vi kan göra digitalt. Och då är det viktigt att vi har säkerställt att det är kunniga och oberoende experter som lämnar de här omdömen om varorna som vi köper eller butikerna som vi köper av. Det gäller att man är uppmärksam på huruvida de här omdömen som lämnas är eh, sponsrade eller om det här är oberoende tester, oberoende information. För det kan ju vara olika resultat du får om det är någon som tjänar pengar och talar om att den här är bra eller någon som inte gör det. Till exempel så har vi ju influencers som får en massa produkter som de gör reklam för utan att annons eh, identifiera. De talar inte om att de faktiskt får betalt eller får varor som de ska göra reklam för. De eh, omdömen ger ju inte jag så mycket för att de är värda särskilt mycket. Samma sak om man säljer sina egna produkter. Det är ju inte heller ovanligt att influencers säljer sitt eget varumärke och det är klart att man pratar gott om det man tjänar pengar på själv. Sen är det också viktigt att man är uppmärksam på om när det gäller pris att man jämför samma sak, det vill säga ingår det frakt? Ingår det andra avgifter? Eh, vad är det för någonting som... Vad är det för parametrar som jämförs i de här prisjämförelserna? Och sen är det jättebra med, med de här jämförelsesidorna, att man oftast kan sortera dem efter pris eller efter Eh, ja, kvalité, olika kvalitetsparametrar som är olika för oss. Vi tycker olika saker är viktiga. Och här har jag kommit fram till en sida som eh, är Råd och Röns testsida. Råd och Rön är ju en tidning som har funnits sedan 1958. Den har många år på nacken och eh, gör oberoende tester. Man går ut i vanliga butiker, köper in de varor som man ska testa, skickar iväg dem till testlabb eh, och det gör man i stora testlabb ute i Europa. Och det är ju just för att man ska få så bra kvalitet på de tester som man gör. Man lämnar omdöme på Dels bäst i test, det som har fått högst poäng. Som ni ser här har jag valt termos, som är alltså ett av de senaste testen man har gjort. Här har de samma poäng, men man kan också testa då på bra köp. Då kan det vara samma kvalitet, men eller nästan samma kvalitet. Men det är billigare. Då blir det ett bra köp. Du får mycket för pengarna helt enkelt. Och som ni ser här uppe där det står eh, eh, samlat. Det finns eh, samlat betyg, det finns tillverkare, modell och pris. Du kan alltså sortera i en lång lista. Det har testat jättemånga modeller och det är ju fördelen med internet att man kan lägga ut mycket mer än vad man kan göra i en papperstidning. Om jag går vidare. Här har jag valt nu samlat betyg och så går jag vidare i den här tabellen så ser ni att det är fyra modeller jag valde ut. Jag ville testa. Och sen ser ni bara en bråkdel av alla de parametrar som man kan jämföra. För som jag sa innan, vi är ju olika. En del tycker det viktigaste är priset. En del tycker det viktigaste är om de är användarvänliga. En del tycker det är viktigt om det håller sig varmt. En del tycker det är viktigt det här med om det finns några miljögifter om de är lätta att rengöra. Det finns massa olika parametrar man kan sortera på och välja. Och om ni tittar på där det står eh, siffrorna så ser ni också att det, man kan länka sig vidare och då kan man länka sig vidare till prisjämförelsesidor. Och det är samma sak här, att man kan sortera, eh, till exempel om man vill jämföra att handla i fysisk butik eller i digital butik. Och här ser man var man hittar den billigaste och då kan man sedan också eh, jämföra eh, var jag ska gå att handla för att få samma produkt till det bästa priset. Ibland kan det vara i butik och ibland kan det vara på nätet. Oftare är det ju lite billigare att handla på nätet, men då ska man tänka att det kan tillkomma fraktkostnad. Eh, och man kanske måste hämta den på ett upphämtningsställe som inte passar mig. Men ofta kan man ju beställa frakten hem till sig själv. Eh, ett annat verktyg, förutom att vi kan titta på tester och att jämföra priser, det är ju vad andra konsumenter tycker om varan och vad andra konsumenter tycker om den butik som jag har tänkt att jag ska handla i. Det är otroligt viktigt att veta vem det är man handlar av. Det förstod vi ju från förra, eh, föreläsningen. Eh, vi får väldigt många frågor från konsumenter som när jag ställer frågan vem har du handlat av? Så vet man inte vem man har handlat av. Man tror man har handlat av webbadressen och det är ju inte det som är själva butiken. Men jag vill ju också veta vad är andra konsumenters erfarenhet av att handla i den här butiken eller att handla av det här, eh, handla den här produkten? Och nu har vi faktiskt nya regler som säger att eh, företagen måste redovisa på vilket sätt de säkerställer att det faktiskt är riktiga människor, kunder som faktiskt har varit i den här butiken eller köpt den här varan som talar om vad man tycker om det. För de här recensionerna i stort måste man ta med en nypa salt. Dels finns det falska recensioner där företagen själva recenserar sina egna produkter och dels kan det ju vara konkurrenter som lägger ut recensioner för man vill sänka ett företag. Men nu finns det regler som säger att företagen måste tala om hur de säkerställer att det är riktiga konsumenter. Så att något bättre att titta efter hur gör företagen för att säkerställa att det faktiskt är riktiga konsumenter som har lämnat de här recensionerna? Och Jag kan visa här en recensionssida som heter REKO och de lägger ut information hur säkerställer vi att det faktiskt är riktiga kundomdömen? De tittar, alltså hur de, hur, hur de sammanställer information som de får om recensioner och de har kontakt med företagen och de har en hel avdelning som sitter och granskar så att recensionerna faktiskt är korrekta. Och även om man gör allt det där då, så kan man ju råka ut för både bedrägerier som vi har hört både Jan och Karl-Emil berätta om. Men vi kan ändå råka ut för det vi som konsumentvägledare kallar för fulsälj. Eh, nästan ja, majoriteten av samtalen som jag får som konsumentvägledare, de börjar med “jag har blivit lurad”. Och då kan det vara så att man har hamnat på en sida man tror att det är en svensk sida. Man har gått in på en sån här Facebook annons och inte uppmärksammat att du kan välja språk och du kan välja vilken valuta du ska betala i. Och kan du välja språk och valuta, då är det förmodligen ingen svensk sida. Man hamnar på det vi kallar dropshipping sidor som är som en annonsplats där fabriker säljer sina varor och och då är det oftast varor som skickas från Asien. Svåra att få tag på företaget och svåra att eh, skicka tillbaka och ibland svårt att få något överhuvudtaget. Det handlar om abonnemangsfällor. Man tror att man har köpt eh, någonting som ska gälla en månad och sen övergår det i en eh, tillsvidare prenumeration. Det vanligaste är ju de här provpaketen med hälsokost av olika slag. Man tror att man får ett gratis ex, du betalar bara frakten och sen egentligen så handlar det också om en slags prenumeration och då kostar det inte 29 kronor utan då kostar det flera hundra i månaden och varar i ett eller två år. Men som jag sa, det som är viktigt att tänka på, vi har bedragare och vi har Säljare som är inte särskilt seriösa, även om de håller sig inom lagen, som försöker få dig att köpa sånt som du inte har tänkt att köpa. Så kolla upp. Vem är det jag handlar av? Finns det kontaktuppgifter? Kan jag ringa till företaget? Och vad är det jag tackar ja till? Jag ska säga att jag gjorde själv ett misstag. Jag skulle ha en fälg med ekrar. Jag gick till en butik. De hade inte fälgen, men han sa i butiken Köp den på nätet. Titta här, den här ska du köpa. Jag gjorde som han sa. Jag beställde det som han hade visat att jag skulle köpa. Min man tyckte att det var lite billigt, 119 kronor för en fälg med ekra. Men det stod ju fälg med 36 hål. Nu hade jag kanske inte läst hela texten, för vad fick jag hem för 119 kronor? En fälg utan ekra. Så även om man är uppmärksam så kan det bli fel. Så kolla noga. Vad är det jag faktiskt tackar ja till? Och sen. 14 dagars ångerrätt. Det är jättebra och det är från det du har fått varan. Och är det för bra för att vara sant? Ja, men det har vi ju hört flera gånger nu idag. Då är det förmodligen så. En fälg med ekra för för kronor, Det var för bra för att vara sant. Och helst inte betala i förskott. Gör du det? Betala med ett kreditkort för då kan du vända dig till den som har ställt ut kreditkortet om något går fel och sen leta efter symbolen säker i handel. Och här bara vill jag tala om att det finns hjälp att få både innan man köper och efter man köper. Lokal konsumentvägledning. Konsumentverket har ju en rådgivningstjänst som heter Hallå konsument. Konsumentbyråer, vårt projekt Konsumenträtt för alla om du är med i någon av pensionärsorganisationerna och Allmänna reklamationsnämnden. Och här kommer mitt testamente. Kolla texter, prisjämförelser, läsrecensioner, fritextomdöme. Ångerrätt i 14 dagar vid distansköp. Tre år kan du klaga. Det handlar inte om ångerrätten utan du när det har gått fel. Och så var kritisk och ha inte bråttom. Och då tackar jag dig för de här tipsen. Superbra att du också visar vart man kan vända sig om det går fel, tänker jag. Mm. Eh, nu hade ju du också råkat ut ja. för det här. Jag ställde ju en liknande fråga till Jan och jag hade en som på lur, men mm. jag tycker du har berättat det. Men då, då skulle jag vilja fråga dig så här, om, om, om du tänker på ditt eget beteende, ja. vad, är, vad är ditt favorittips? Liksom, vad, vad gör du själv när du handlar på nätet? Jag, är, jag handlar inte så jättemycket på nätet. Eh, det jag handlar det är resor och det är eh, hotellrum. Eh, det är väl och sen cykelprylar brukar jag handla på nätet också, för det är inte så lätt att hitta cykelaffärer som har det jag behöver. Men ett av de bästa tipsen som jag vill förmedla, det är faktiskt att man inte handlar själv, utan har man möjlighet så var två. Speciellt om du ska köpa resor eller hotell. Det är så lätt att man klickar fel. Jag har haft konsumenter som har köpt, de skulle till USA och så hamnar de i Australien. Och det var ingenting man kunde ångra, för resor kan du inte ångra. Eh, eller hotellrum man bokat till fel dag. Alltså det, det är så himla lätt att göra fel. Eh, så är man fyra ögon istället för två. Hade min man, hade jag liksom haft med honom där så hade han ju sett att ja, men 119 spänn, det är inte rimligt att få ett hjul, alltså en fälg med eh, ekra jag, tänkte, jag hoppades att jag skulle få det för 119 kronor, men han hade kanske bromsat mig där. Så två par ögon, lita på magkänslan. Ja. Du kommer ju såklart också få en fribiljett till eh, Internetdagarna 25 till 26 november. Eh, och så får jag tacka dig för idag. Tack. Och så ska jag låna den här klicken bara. Eh, när vi frågar svenska folket hur många som har testat ett AI-verktyg så är det stor skillnad mellan unga och äldre. Unga använder det i stor utsträckning och äldre i lägre utsträckning. Det här tror vi riskerar att leda till ett kunskapsglapp mellan olika generationer kring en teknik som kommer påverka oss väldigt mycket i framtiden. Sen finns ju såklart också risken att man går miste om möjligheter och allt kul man kan ha med olika AI-verktyg. Och Här för att lära oss hur vi ska våga och komma igång med de här generativa AI-verktygen och kanske också vad vi ska navigera oss förbi för, för olika risker är en av mina stora favoriter, Sveriges internetdrottning, ann marie Eklund winder Välkommen hit. Tack så mycket. Det där lät ju nånting. Ja, men din gamla arbetsplats också. Vi Var är har... min krona? <laughs> Den får du sen. Eh, vi har ju till och med uppkallat ett rum här efter dig sen du slutade. Ja, mm. ja det är så fint. Jag ska flytta in där sen när jag, när jag går i pension på riktigt. Mm. Men nu ska du lära oss om generativ AI. Ja, mm. alltså kom igång med AI. Det låter som så här, jumpa programmen. Och det är verkligen över till nånting helt annat, måste jag ju säga. Eh, för nu har vi ju hört en hel del om både möjligheter och faror på nätet framförallt när man handlar och när man rör sig i sociala medier och lite vad det nu är. Ja, ni ser ju hur gammal jag är. Eh, och jag tänker så här. Jag, eh, varför pratar hon om det här, hon som jobbar med säkerhet och har gjort så i 40 år? Ja, men det är ju för att jag tycker om teknik. Jag tycker teknik är superroligt. Jag älskar att testa nya saker. Så att, ja, varför inte? Jag har jobbat ändå med internet, och, och it och cybersäkerhet i 40 år. Ehm, och hela tiden måste man lära sig nya saker just därför att det händer nya saker som man måste akta sig för. För att kunna veta vad man ska akta sig för måste man också bli bättre på att veta vad som finns. och vad som är möjligt. Så, och jag tror dessutom att den som inte lär sig mer om AI idag kommer att hamna på efterkälken. Därför är det så viktigt nu att ni börjar testa. Det är väldigt många som säger att ah, vi, vi håller på med AI eller vi jobbar med AI. Jag tror att det är väldigt många som fortfarande kan säga egentligen, jag håller på att lära mig om AI, för det är precis det vi gör. För det finns ju extremt många verktyg. Eh, generativ AI, var det någon, sa, sa Björn här. Men i vårt dagliga liv kommer vi kunna använda AI till allt och även om vi inte själva använder det så är det någon som gör det åt oss och kommer hjälpa oss på traven med hjälp av AI så att allting blir enklare, snabbare, bättre, snyggare och vad är det nu för någonting. Det finns extremt många verktyg. ChatGPT. Vi har Midjourney journey som vi bilder, FireFly, Gemini, Copilot och allt det här finns antingen som man tar ner som en app eller så finns det inbyggt i redan befintliga appar. Den här listan med AI-verktyg växer väldigt, väldigt snabbt. Och oavsett om man jobbar hos någon och är en arbetsgivare så bör man ha en AI-policy, det vill säga man behöver tala om för folk vad man får och vad man inte får göra. Eh, och det här kan man ju kanske tänka på hemma också. Jag kommer tillbaka till det lite. grann. Det är bra att vi är välinformerade så vi vet lite grann om riskerna. För många kan AI verka svårt och komplicerat, eh, kanske till och med lite läskigt. Och enligt den här undersökningen som jag nämnde om svenskarna och AI så är det ju bara tre av tio som har tagit steget och börjat testa ett AI-verktyg. Hör du till de som inte har provat ännu? Ja, men som privatperson, igen, det finns oändligt många möjligheter och så mycket man kan göra med AI. Alltså Det är som en sökmotor på steroider och, och lite, lite till. Alltså riktigt, riktigt kraftfullt. Och Om man skulle jämföra en sökning med en vanlig sökmotor eh, som till exempel Google, Firefox eller någon annan och när man ber eh, om hjälp via en AI då är det stor skillnad på träffsäkerheten och hur direkta och tydliga svar man får. Som det mest kända generativa AI-verktyget är utan tvekan då det som kallas för ChatGPT. ChatGPT använder sig av en så kallad språkmodell, en typ av AI som är byggd för att gissa sannolikheten för hur till exempel en text ska fortsätta att utformas. Det här låter ju lite magiskt och i, om jag skulle säga någonting om det så tycker jag faktiskt att det är lite magiskt. För hur det än är så känns det som att det här inte bara är en gissningsmotor som gissar nästa ord, utan det känns också som att den gör någon typ av analys och bedömning och försöker förstå vad det är du är ute efter. Så gissningsmaskin eller inte. Ofta är den också väldigt bra på att komma med bra svar. Ofta, säger jag, men inte alltid. Och det är kanske det som är det viktigaste att ha med sig när man börjar utforska den här typen av verktyg. Jag menar, det är lite som ordspråket, som man ropar i skogen får man svar. Det gäller att vara ganska tydlig och specifik med vad det är man vill. Eh, och ju tydligare du blir på att ställa frågorna, desto bättre svar får du. Och det är det som kallas för promptning, eh, det vill säga ställa frågor till verktyget. Precis som en människa som gärna vill vara till lags eh, och svara så bra som möjligt så utifrån det som lärts kan en AI också försöka gissa vad det är eh, egentligen du vill höra. Kanske till och med ljuga eh, och inte tala om sanningen. Och när en AI hittar på eller ger dig osanna svar, då brukar det kallas för att den hallucinerar. Och med andra ord så är ju språkmodeller då väldigt bra på att imitera mänsklig kommunikation. Det är som att prata med en kompis. Det finns ju till och med de som har skaffat sig en AI-vän, en AI-kompis. Det är också någonting man kan fundera på. Och man ska förstås då inte ta det här som presenteras som svar som en absolut sanning eller som fakta. AI har, till skillnad från en människa, ingen som helst förmåga till källkritik eller självkritik, för den delen och kan inte skilja en lögn från en sanning. Så jag experimenterade naturligtvis lite då inför dagens presentation. Så jag ställde en fråga till ChatGPT innan dagens presentation och då var det lite grann så här. Var ska jag som senior, senior börja med när jag vill undersöka AI? Jag fick jättemycket svar, massor verkligen. Det mesta var hänvisningar till utrikiska och amerikanska källor och inte så mycket då till svenska källor. Så jag, jag tänkte att jag får förfina min fråga lite. Eh, men alltså det här går inte, jag behöver ha tips på resurser på svenska. Då tar man liksom en fråga till och fördjupar. Och då får man tillbaka väldigt mycket också. Bra svar, kanske lite kortare då, för då börjar vi närma oss. Liksom. Eh, och Sen ville jag ju förstås att det skulle vara inriktat på äldre eller seniorer. Och Då fick jag ett jättefint svar. Svaret var Digital senior, tekniken för dig som vill förstå mer av –av marie eklund och Torgny Lövgren. En bok som är anpassad för äldre som vill förstå digital teknik, inklusive AI. Och jag blev naturligtvis jättesmickrad. Jag hade ju absolut hur gärna som helst skrivit en sån här bok. Men det har jag ju inte. Och det är ännu värre än så. Den här boken faktiskt den existerar inte ens en gång. Så lite lurigt där. Men det är klart, man upptäcker ju snabbt när man börjar då leta på någon e-handel eller bokhandel -e att... ja men vänta nu. Den här boken fanns ju faktiskt inte. Så den var ju ganska lätt att genomskåda. Men det är inte alltid lika lätt att genomskåda en längd från en AI. Ett annat sätt, som har har lite, lite roligt, så tänkte jag så här... Men jag gillar katter. Det gör alla på internet. Alltså ni vet, Alla gillar katter. Och så tänkte jag, jag vill göra en, en, ett kattjag så jag bad ChatGPT göra en bild av mig som katt. Och Då fick jag som svar då, ja, men beskriv då lite grann hur du ser ut. Ja, men brunt hår, gröna ögon, knubbig och smart. Mm. Och Jag tyckte kanske att det här ja, men det var nog rätt bra ändå. Påminner lite om mig, rätt frisyr och så där. Men jag tyckte att den var lite snäll. Så jag bad ChatGPT. men jag vill att du gör den lite tuffare. Så det här blev min lite tuffare då, outfit, eller så, men det var kanske eh, Och då kanske inte riktigt det stämde med bilden som jag vill visa av mig själv och om mig själv, utan det får ju vara lite, lite måtta på det. Jag ser ut som en... en jag vet inte vad... så eh, ser det ut som en hankatt, skulle jag säga. Så Inte så, inte så gulligt. Så jag tänkte, okej, okay, jag byter ut tuffare. Men inte tuffare utan kaxig. Och då blev det det här. Du vet, då är håret lite tillrufsat och, och lite... Ja, lite skarpare blick och så där. Så här roligt kan man ha en, en vanlig torsdagkväll eh, när man leker med ChatGPT Som sagt, det, möjligheterna är ju oändliga, och då inte bara för oss. Det nämndes ju tidigare, här, vi har sett flera exempel på hur man kan använda AI och det som kallas för deepfake, att lura människor att tro att de ser någonting som faktiskt inte finns. Och I en deepfake-video som såg väldigt realistisk ut så visades den dåvarande amerikanska presidenten Barack Obama eh, av en amerikansk skådespelare. Eh, han heter Jordan Peel. Han talade om farorna med desinformation och falska nyheter så som att det hade varit Barack Obama, vilket det ju faktiskt inte var. Han lånade Barack Obamas mimik Läpprörelserna synkades och överförde sina egna ansiktsrörelser också på det här genom att använda en teknik som var känd redan då, 2018. Så ni förstår, på de sex åren som har gått sedan 2018 så har det hänt oändligt mycket inom den här tekniken. I början av kriget eh, och invasionen av Ukraina då publicerades också en video där president eh, Volodymyr Zelensky vädjade till ukrainarna att de skulle lägga ner vapnen och kapitulera. Nu var kanske den inte jättesvår heller att genomskåda, men artificiell Teknik, intelligens och framväxten av deepfake är något cybersäkerhetsforskare har varnat för i flera flera år och nu är det ju faktiskt här. Eh, och en del ser det de vill se och vill höra. Vi är inte särskilt kritiska och det har vi ju naturligtvis också sett många bevis på just genom att man blir eh, lätt lurad man blir lätt förledd av både felaktig information och felaktiga bilder. Och ur integritetssynpunkt så kan det ju också vara värt att tänka på att när du skriver eller lägger in information i ChatGPT så används den informationen till att träna den här språkmodellen så att den blir ännu bättre på att svara på dina frågor och dina önskemål. Risken att det ska sitta en människa i andra änden och faktiskt läsa det du skriver ja, men den är i princip obefintlig. Men om du är orolig för hur det du delar kommer att användas så finns det ju faktiskt ett enkelt tips. Och det är att Dela inte med dig av känslig information som du inte skulle dela någon annanstans. Inte dina innersta tankar som du skriver ner i din, i din personliga dagbok eller din sjukdomsjournal eller ditt väldigt hemliga recept av någonting som ingen annan ska få ta del av. Undvik såna saker. Och en annan sak som också är bra att ha med sig det är att AI kan ha fördomar. Den är ju tränad på en språkmodell där data som används kommer från väldigt många olika källor. Och är de här källorna inte bra och tillförlitliga men då är det det som kallas för garbage in, garbage in, in out. Alltså skräp in, får skräp får ut. Om du ber om en bild också på en framgångsrik företagsledare så kommer du med största sannolikhet få en bild på en vit, medelålders man i kostym. För det är så som VDR traditionellt har sett ut. Och eftersom då AI-förslaget eh, baseras på sådana data som den har tränats på, då har den tendens att återspegla och förstärka existerande stereotyper. Den värld vi lever i idag skulle nog en gång i tiden ha betraktats som ren science fiction. Ja, och det är klart att det är, det är, nästan det, ska jag säga. Det är också så att mycket händer i vardagen utan att vi känner till det. Det är integrerat i väldigt många saker. När du har frågat din färddator eller din mobil om vägen från A till B så får du ofta ett förslag på bästa rutt och den talar om hur lång tid det kommer att ta för dig att åka dit. Och har du otur så har det hänt någonting på vägen. Ja, då kommer den att föreslå någon, en annan rutt, eh, AI, bakom. Eh, vad, du, vad du gör egentligen. Eh, Idag så kommer det finnas någonting med AI bakom som hjälper till att få det här lite mer träffsäkert. Robotdammsugaren sköter sig på egen hand. AI. Den här Uppsatsen som du skickar in, som du faktiskt har snott någon annanstans ifrån. AI kommer att upptäcka det och skriva att det här är ett plagiat. Det här kan du inte lämna in, eller så blir du faktiskt dömd för fusk. När du låser upp din mobiltelefon med ditt fingeravtryck eller din, ditt ansikte, AI. Eh, när du letar lampa på webben så får du en massa förslag, AI. och Den kommer att visa dig annonser långt efter du har köpt den lampjäkeln <laughs> så att du fortfarande vet. I bakgrunden så spökar detta AI. Men frånsett det, fantastiskt roligt, väldigt användbart. Eh, och Jag tycker att ni ska testa testa och ha kul. Det är faktiskt väldigt roligt. Och när ni lär er mer så gynnar det er. Då blir ni också en bättre användare, en säkrare användare. Men se upp för fallgroparna och ha kul på vägen. Stort tack, ann marie du, Jag fastnar ju alltid på de här med hallucinationerna. Det är så himla ja. roligt. Men jag har ett litet tips där. Och det är ju Om man vill... Alltså, om man vill, liksom undersöka själv vad en, en språkmodell eller den här gpt kan, kan svara på inte. Så kan man ställa frågor om någonting som man vet väldigt mycket om själv. Ja. Jag brukar fråga hur många svenskar som har spelat i Manchester United. Okej. Okay. Då brukar man få lite olika svar. Ehm. Det roligaste var att en målvakt som är schweizisk-portugisisk brukar listas med det här, så ChatGPT verkar uppenbart ha lika svårt för oss som oss människor att skilja på Schweiz och Sverige. Och så. Men det är också slående att den bara ger manliga förslag ja. då på svenska spelare. Vi har två kvinnliga spelare som, som har representerat Manchester United också. Så där kommer ju fördomarna in också. Ja. Jag har en god vän. Han, han brukar testa hur bra ett sådant här AI-verktyg är genom att be den eh, berätta om vad som finns på ett svenskt julbord. Den är också ganska bra. Det kan, väldigt, det kan vara väldigt roligt också. Din privata nytta, då? Vad har du mest användning för själv av de här AI-verktygen? Alltså jag läser väldigt mycket. Jag läser väldigt mycket rapporter jag läser väldigt mycket artiklar. Jag ber den om en sammanfattning, mm. faktiskt för att jag hinner inte läsa allt som jag skulle vilja läsa. Eh, jag kan också jämföra. Så här, vad, vad är de största likheterna mellan de här två olika rapporterna från de här två olika eh, säkerhetsföretagen? Eh, eller skillnaderna, för den delen. Så, och mycket ja, mycket egentligen spara tid. Mm. Um, och en sak också, jag, när jag skriver meddelanden och mejl så är jag ganska kortfattad. Så Jag brukar skriva mitt meddelande och säga till ChatGPT, gör det här lite trevligt. Så, fantastiskt bra användning. Mm. Ändra tonalitet i texterna. Mm. Stort tack för att du var här idag. Tack ska du ha. Du arrangerar ju ett spår på internetdagarna. <laughs> ja. Jag vet inte hur förtjänt du är av en fri biljett, men... Nej, men Jag har ju fått ett rum också. Du kommer så, få ja. en, och så får vi hitta på någonting annat. Eller hur? Ja. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Och då vänder jag mig till er. Då. Eh, jag får nyheter om att vi hade lite problem med sändningen. Och Felet ligger inte hos er, det ligger hos oss trots att vi har backupper och säkerhetsuppkoppling eh, här. Men så kan det vara. Det som är bra är ju att inspelningen inte är förstörd. Så att när vi har eh, fått klart inspelningen så kommer vi ladda upp den och man kan titta på Ann-Maries föredrag i efterhand. Ni missade kanske någon minut, några minuter. Om man är intresserad av det här och inte orkar vänta på att Ann-Maries föreläsning kommer upp så tipsar vi just nu i bild om en artikel som är rykande färsk och finns på internetkunskap.se. Eller så skannar man den här QR-koden och där får man en steg för steg guide och saker att tänka på om man vill börja testa generativ AI. Det var allt från oss idag, faktiskt. Jag hoppas verkligen att ni som jag har lärt er något nytt eller att ni har fått det ni redan visste uppfräschat. Som jag sa så går alla föredrag att titta på i efterhand. Ann-Maries kommer dröja lite. Vi kommer också lägga textning på det. Det dröjer också lite, så ha lite tålamod där. Men allting kommer inom kort att finnas på Internetstiftelsens YouTube-kanal påminner också om att besvara enkäten som vi skickar ut. För era åsikter betyder supermycket när vi sätter ihop de här programmen eh, innehållsmässigt och formmässigt. Så se till att svara på den. En påminnelse i enkäten är ju också då att ni som vill vara med i utlottningen av Beata Hanssons och Anna-Sara Fires bok om romansbedrägerier, ni anger det i enkäten. Så lottar vi ut 10 x av er som vill vara med. Och med de orden så önskar jag er en fortsatt trevlig dag och säger hej då